Ja, vi ska lugnt. Vi måste döda folk. Ja, men du är död, va? Jag går upp nästa hus. Det är som en döende fiskmås. Som en döende fiskmås. Ja, vi måste röra oss nu igen. De kommer börja springa här nu. En helikopter kommer upp också. De springer redan där borta på höger sidan. De har gasat. Lagt rök längs berget. Bara över vägen och sen är vi nere vid husen här. Där störtar en helikopter. Martin, det kommer en hel trupp där uppifrån. Hej jag. Ja, ska det gå till din låda? Då? Jag vet. Martin, det är folk där framme. Det är någon som ballongen. Ja, han sköter på den. Jag tror inte jag vet inte om det bara sista. Han löper över. Ja, nej, jag följer väl med. Ja, jag kommer också. Där är folk vid by station också, jag är på kartan innan. Så där är snipers garanterat i småhusen runt om. Ja, jag ser det en annan spark om det är huset. Ja. Han är, de är på Firestation, de köper tillbaka folk nu. Ja. Yeah. De har antagligen redan sett. Det är lik i huset jag hoppar in i. Ja, jag kan stå ut en sån här. Requesting close air. Target marked. Enemies are dropping into the area. Mortar support incoming. Det kom någon. Jag får inte hoppa. Lägg bort. Ja, de är två stycken vid Firestation. En är knockout. Men vad fan, det är folk på oss. Nice. Det kommer mer. Smoka mig. Nej. Då får det gå som det går. Det går alltid som det går. Ja, det gick inte. Nej. Ja du. Jävla kuk. Tone kommer också här. Ja. Ja, vi blir utkastade direkt. Vi ser på kartan. Ja, han kommer. Han kommer. Enemy soldier incoming. Han går mot fight, väggen. Eller så gick han in här. I det huset jag är. Härligt. Fuck you, Nathan Mini. 06 också. Don't mess with the Dane. The Dane with no friends. the friendless Dane. Yeah. Du kanske ska platta upp. Skit i här plattas det inget. Martin i alla fall min vän. Jag vet inte om jag vill lyssna på detta. Men Sasha, du kan ju också platta upp, eller är det buggat för mig? Nej, jag plattar inte upp. Jag gör som Martin, jag vågar inte göra längre. Ja, nu har jag gjort det. Vågar inte, man bara exploderar. Jag ska pinga dem lite här nu. Där har vi en. Är det du? Du vet att du är 1 kilometer ifrån oss.
Jo, men jag flög bara vet med en bombdrönare för att skrämmas lite. Ja, de ser det ju. Ja, de hör mig om inte annat. Ja, jag gör det på väg. De ser oss direkt innan jag filmar. Jag kommer loada där. Ja, det måste vi göra. Ja. Ja, de har ju garanterat loada där. Men fan, alltså. Lite, ja, ja, lite vilda väst. Det är tre stycken här. Så det betyder att vi har något lag till här någonstans. Ja, två lag till betyder det. Ja, ja, men vi har ju sett ett lag. Det är ju de som hade den röda där. Uppgivet. Nej. Ja. Nej. Ja, det har ingen koll på något där. Jag är så aggressiv att jag är så dubbelt. Det är bara skit. Ja. Det är någon som flyger där uppe. Ja, där var de köpte tillbaka. Det är det sista laget här då. Det var väl han vidröda kanske. Ja. Det är vi. Gas is closing in. Han springer där ner, han springer in i den byggnaden där. Det är det. Ja, ta han. Man ska komma ut. Ja, men det är ju fler där, akta nu, inte springer i. Men det var ju någon som köpte tillbaka. Jag ser en, andra våningen, bakom huset, nu är han ute, nere vid stranden. Vi ser om jag kan pinga han med den drönaren. Jag springer. Du kan sikta från att pinga. Jag sprängde han. Nice. Gott. Det var faktiskt den enda jag såg med bombdrönaren. Men någon köpte tillbaka, så det borde ju finnas några till. Ja, men inte här kanske. Kanske vi lagar åt den nu. Men här är ingen backstation. De var väl en sån fläga. Ja, det kan de ha gjort. Men det betyder, det betyder att de inte köpte tillbaka. Nej, det betyder att de flärgarna tillbaka. De köpte en flärgan från en svarthandlare nere i hamnen. De är klassiker. Ja. Från Mohammed-mannen i hamnen, ja, jag känner han. Ja. Ja, var det. Känner du han också? Ja, det är ammolådan. Aha. Han brukar säga hälsa till alla utom Martin. Är det någon som behöver? Är det någon som behöver? Jag har en ammolåda själv. Jag lägger en låda här och kom här. Det är fiender där. Var är det där borta? Så vi tar dem. De kommer ju komma mot zonen. Men de är i zonen. Zonen går ju. Ja, det är en som hoppar ner. Det är en chans med snipen bara. Det ser jävla hus i vägen. Han kommer hit. Det är våran gubbe med flägarna det där. Skulle jag titta på. Igen? Ja, men han som hade flägarna. Framför tåg. Jag har en arm då. Varför gjorde jag så? Varför gjorde jag så? No soldier left behind. De är två personer som skjuter på mig. Det är Gulag. Jag ska ta hand om dig. Du kan få halva min middag på dig. Halva min middag och efterrätt. Och när du kommer sport, säg nu inte till honom att du får halva min middag bara. Ja. Ah, för helvete, jag sa till dig! Nej, inte till dansk jäveln för fan! Jo, det är han. Det är pulsemannen. Han äter hela, det vet du va? Ja, du vet, han tar hela. Ja, han har ju kört halva. Ja, men jag vågar inget annat. Han är skitaggressiv.
Ja, jag förlorar det igen. Squadmate failed their mission. They're headed back to base. Men du dog av en blodförgiftning av den tatueringen du fick innan, eller hur? Gas is moving. Jag hittade en gammal brännvinsflaska. Jag hittade en RPG. Jag vet inte fan vad jag hittade något. Mest skit. Du, hur mycket pengar har du? Men vi kan ju köpa tillbaka bägge två om vi går dit. Ja, men vi tar den här uppe. Eller vi tar den där. Vi går till din då, tycker jag. Vilken är min? Säga att den du har markerat. Är det den här som är... Ja, den vilken har fan har jag markerat? Den. Den här, okej. Okay. Ja, jag kommer. Kom nu, för jag stänger mina pengar här. Ja, men nej, jag ska inte springa fram. Nej, ge mig dina för pengar. Köpa tillbaka en dansk och en bög, det kan du göra. Ja, det kan jag. Men kan vi inte vänta till det är som fire sale? Ge mig dina pengar. Ja. Så. Nu kommer ni tillbaka. Vänta då, det är rea först. Jag har något högre om oss. Gå hit då. Du ser ju den där jävla, någon som är uppe, den där jävla pissgrej. Gas is moving in. New safe zone. Jag tar mitt close combat vapen. Ja. Vad jag är. Nej, får skita i. Ja, det var ju lika. Ja, det är ju fan bättre säkert. Jag har ingenting att... Jag gömmer mig här borta. Vad ska vi nu? Vi ska vänta in dem. Varsågod. Vi väntar in dem. Oj, oj, oj. Jag tar en sån här där man kastar iväg som kör efter folk. Jag har inte sett den lyckas med någon. Varför har du en raketbussa på röva? Jag skulle säga att frågan är varför har inte du en? Ja, jag är där kan vara med. Jag står för tre play. Men inte använder någon. Använd in nu då! Ta raketen! Det kommer en bil! Det kommer fienden! Vehicle disabled i alla fall. Tur, jag hade raketen va? Ja. Bakom... Ja, men vi... Jo, de är inne i...